diamonds in the light. As we're standing side by side, as your shadow crosses mine, what it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a home. In a hopeless place, we found love in a hopeless place. Ooh. Shine a light through an open door. Love and life I will divide. Turn away, cause I need you more. Feel the heartbeat in my. Ja, Lisa Ajax, man kan ge dig nästan vilken arbetsuppgift som helst, men du går bara raka vägen hem. Och vad jag älskar din proffsighet. Det är en fantastisk kvalitet att ha. Och jag förväntar mig inte att ni som 16-åringar ska komma in här och kunna sjunga färdigt i storband. Jag tycker ni kan få göra era raka popmelodier om ni vill i sådana fall. Men du kan fan med fan sjunga till storband också. Det klarar du av alldeles utmärkt. Eller hur, Anders Bagge? Ja, och nu sätter jag på mig den här hatten. För nu sjunger du sjunger med swing. Det är en helt annan division än det som varit innan. Det är så här att du är yngst, men du levererar mest moget. Du följer pianistens alla färgningar, något helt kopiöst. Du sätter synkoperna. Du är så sjukt talangfull, Lisa. Jag är så stolt att vi har valt ut i den här tävlingen. Fantastiskt! Tack så mycket. Ja. Tack. Lisa, jag måste ta en sekund och berätta för tittarna här hemma hur otroligt tekniskt duktig du är på att sjunga. Att besitta den tekniken och bara vara 16 år är väldigt ovanligt. De runsen som du gör, som vi kallar det, och adlibsen om man säger så, att du träffar varje ton, det är oerhört svårt att kontrollera det. Och det gör man oftast inte för att man har blivit mycket, mycket äldre. Du är väldigt, väldigt duktig för att vara 16 år. Tack. Tack så mycket.